en liten konsert, den framför allt i sammanhang. Vi har gjort en skra som vi har brukt nere i Edinburgh, för att Edinburgh skulle köra och jag säger bara helt stort för att det är för att spela det där spränta när det skra ut. Vi börjar med marscher som heter de flesta marscher som Halldrag spelar, det är bränsle marscher och alla lägger de är militärmarscher. Och lägger de marscherna har alla svulst i namn, och det är Death or Glory. Och det är en marscher som Halldrag är utspärrad undan att spela. Men han fikk så det Lost Chord, og det
lär först för det så gärna. Och det blev sagt att Prince of Wales han hörde först för jag säger att han ville gärna resa tvärs genom Kongorischassar bara för höra till dig. 50 år efter att han var livet till dig ta döjen på Arsholvan. Och till Robert Childs som en känd reformspelare i Fonium där sitter här. Janne Persson i Fonium. En känd en av världens bästa håndorkester, Black Eyed Mills Band, som har varit dirigenter här som spelat i Fonium. Han har så sett det till läge ut till håndorkester. The Most Chord och Janne som solist. Jesse Seymour Irvin har skrivet. Hon prestadötter eller pappa i området. Och det han som är arrangerad till hållorkester till Goff Richards. Det är ofta när spelar här i
Freibok, vi har en Freibok som vi spiller i utlandet, han stender jo her for 13. Men her er det en utgave som Goff Richards heter, ja. Come on.
forsanger av Vågstein, som dagsinger, men lærere og han bor i havn og ministrøyste. Og han var listemanere, så han var en motkunstnere. Han gjørst forlø til forskere Kristinger. Her det så øpp, og vi ser med, og det spiller løgene. Og det Norman Edwards som vi vil utsette til håndagester. Han var en vennligere som var håndagester sørste trusjonen i flere år. Han var sagt at han skulle skapa sounden til takk som håndagester. Han var en ordentlig bretsker brassband-maver. Han har gjort et utsett flere stykker for håndagester som vi da har skrivet nå. Dette er så et av øppen vi ser av Vågstein.
kanskje hadde ikke sluttet til Ekonboy. Han heter All in the April Evening. Vi har haft han framme nu da, og etter en utrolig vakker salmer. Paul som er arrangerer han. Det gav år til dansere, men her blir han så utom år. Og dette blir så at han som er skjønnesrammer kjøst. Nassurst det, ja. Varsågod. Men jeg har alltid at han vet litt mer enn det om det på tidning som kommer opp for andre sier årst. All in the April Evening. Takk for det. Dette var stedet orkestret vi over i dag. Jeg var særlig godt alltid stolt. Det er så orkestret i dag, født 16. Men jeg var stående av en nøysom flottrus. Og en som ikke sitter i blæsen litt lakken i dag, han sitter her og lukter. Det er Otto Samuelsen. Han var en av stående av Klagsborg Hattmegres. Han er jo unga løter og jeg blir alt klagsingar etter han stått og hekter. Otto har vært ekla virke i Hattmegres nå. Han har vært dirigenter, han har vært nevntene som formøver og æra løyklåter i nevntene. Han har vært løykstjøvere. Så her var løs jobb og jeg. Sista konserten han spalte vi og være jævla konserten i kyrkjen.
vi vil jeg se også større takk for ansvara trofeste med orkesten, og vil jeg gjerne gjøre noen håndene gav. Orkestret vil gjerne sende en utdannelsesmateriale. Det er så snart at jeg tiltekner Reia-børgen. Her er det sommer som jeg har en favorit i. Og ofte har jeg også en som har dannet egentlig vel. Og her vil orkestret gjerne spille for ofte. Det er bra.
och främst för att hoppa kanske för det många är som har sola och väg en boja in i Klaxvik. Vi känner allt och som har vi varit but men då så det är väl bra att han var till skott någon så är man norra ställen och är Klaxvik och Bjärkarsmässighall och börja med det att tilltrycken så mötte hoppa kanske två personer. Nu är det 6 år, det vill säga det är långt, kanske dubbelt långt än det som är i år. Så till tid har jag upplevt det mer än jag har upplevt. Men till ösene särskilt att Otto har varit vi från början av. Och jag kände Otto inte bara som en som spelar i Hottakesson, att vi ösene i två ungefär som är byggt i Biskostö. Och så har jag ösene finns i klassen så har vi 2 månader sidan, Sofos och Elda. Och då känner jag också kanske Otto mer personligt så ösene. Det är alltid en frakt att kunna möta där av en. Vi tror alltid smula på och ösne alltid gåra tåsa vi och som alltid låter avarbeten att snacka om. Det är alltid ordet stoppet. Och så är det väldigt jag någon allt det här livet. Så jag vill bara tacka och så hålla kästen jag ska det upp till det där och jag vill framhäva och ösne här åt tacka för att det är många år i hålla kästen. Jag vill vi till att starta där och jag vill passa av det eller så trycka på det. Jag vill tacka för Sverige för Hålla kästen för jag vill leva nek varat sig och för att ha lyckats att flytta till Klaxvik som det ösnen har haft i sin första år. Stort tack för så vi plejer att göra att vi tar konsert på kyrkan. Jag går så plejer att sätta hoppkassa ut vid orna, det som man vill ha stolar, så man släcker ett ögon i här. Det är det. Man kan